spurten då, och vi ska börja vår spurt med, med Linda Berglund från WWF. Och du ska reflektera lite om restaureringsförordningen och annan EU-politik och hur det påverkar oss. Det är mycket att prata om på 10 minuter, men du får göra ett försök. Varsågod. Ja, tack så hemskt mycket, eh, och väldigt stort tack för att jag får vara här. Eh, jag, kan inte, se om det, jag kommer Fungerar, din, fungerar inte lite. micken? Vi ska se, ska vi kollar mikrofon här på. Ja, prata så får vi prata på? Prata. Hör, hör ni mig? <hör> <Jag bara>. <hör> det var jättebra! Det var jättebra. Så här. <hör> Linda frågar, hör ni mig? Nej, säger 300 personer. Men vi kan ta en handmikrofon kanske. Ska vi göra det? Prova att prata ska vi Nu, titta! Även om det då hördes lite bra ändå. Det äh, var jätteroligt. Äh, ja, jag kanske inte ska prata om precis all EU-politik, även om rubriken pratar om restaureringsförordningen och annan EU-politik, utan jag kommer att fokusera framför allt på restaureringsförordningen och lite reflektioner från, från WWF. Ähm, och, äh, vi står ju inför två stora kriser idag. Det tror jag inte är någon... Äh, Nyhet för de flesta här. Vi har klimatkrisen, den allestädes närvarande. Vi har också en stor global kris för biologisk mångfald. Vi hörde tidigare idag om avtalet, det stora nya globala avtalet som slöts mellan ett stort antal länder innan jul. Så Vi har nu ett globalt mål för naturen där vi ser att Utvecklingen går negativt, men nu behöver vi vända kurvan. och Det var det här som var så stort och bra när det beslutades i, innan jul. Vi ska alltså stoppa och vända kurvan. Och det kan man ju göra på olika sätt. och En del har vi hört om, och det handlar om att skydda natur. Men har vi inte så mycket natur kvar är det väldigt svårt att, att kunna nå och vända den där kurvan. Och då för, därför behöver vi ju återställa, som vi också hört om idag. Eh, och därför är ju den här restaureringsförordningen så viktig eh, för att kunna ta nästa steg. Eh, det är alltså värt att påminnas om att det här är alltså EUs största satsning på en ny naturvårdslagstiftning sedan art och Vi har hört väldigt mycket om art idag. Eh, kom 92. Eh, och det här är då den nya satsningen. När man kollar i utvärderingen av EUs förra strategi för biologisk mångfald så konstaterar man att ja, det finns ju med och vi ser behovet av restaurering, men de här frivilliga målen verkar ju inte fungera. Så det är därför man ser behovet av en ny lag, för att också kunna titta och bekämpa på de här hoten mot miljö och natur på, på, över hela EU. För det här rör ju inte bara Sverige, utan det är hela EU, och dockar ju väldigt bra in till de globala målen. Det är alltså de gränsöverskridande lösningarna vi vill åt. Och något som också är bra att komma ihåg är att förslaget till ny lagstiftning, det kompletterar ju nuvarande lagstiftning. Och vi har ju pratat om art direktivet där restaurering finns med, men det finns inga tidsatta mål där. På så sätt kompletterar det där. Det finns, vi har vattendirektivet. Det finns förslag, delar av förslaget som kompletterar det därmed. Så det här är ett sätt att Försöka lappa där de tidigare lagstiftningarna inte har fungerat, och för att underlätta genomförandet. Men eh, vi har ju hört mycket om det här med restaureringsförordningen och så, men vad säger egentligen förslagen? Eh, och det övergripande är att vi på ska återställa minst 20 procent av EUs lands havsyta senast 2030, och att alla ekosystem som behöver restaureras eh, ska göra det till 2050. Det här är ju riktigt ambitiösa mål, och på EU Nivå då. <laughs> eh, tittar man då på varje medlemsstat eh, så finns det också krav på att restaurera och återskapa grupper av livsmiljöer. Eh, det finns eh, olika delar, och först hade jag tänkt att jag skulle gå in på alla, alla förslag, så insåg jag att det var alldeles för tekniskt, <laughs> så ni får gärna läsa. Men det finns för kustnära, eh, terrestra och sötvattendelarna i eh, direktiven. Det finns också för de marina delarna. Och Sen finns det också kopplat till livsmiljöer för de speciella eh, arterna i annexen. Och även kopplat till fåglar. Eh, det som vi ser den stora vinsten med det här förslaget, är just att man har satt tidsatta mål för de här restaureringsåtgärderna. Och det är också bra att komma ihåg att det här gäller ju både i Natura 2000, men också utanför. Och det finns också i förslaget en skrivning om att man ska säkerställa att ekosystemens tillstånd inte försämras. Vilket ju, om man tittar på det tidigare här i år så kom det ut om avverkning av 16 000 hektar naturtipsklassad skog. Det skulle vara ett tydligt exempel på någonting som faktiskt försämrar ekosystemets tillstånd som man då behöver åtgärda. Och hela det här ska ju samlas då i en nationell restaureringsplan. Det finns också ett antal specifika övriga mål som kopplat till mängden urban grönska, kopplat till pollinerare, men också kopplat till exempelvis skog på nationell nivå som är inte inom de naturtypsklassade områdena. Så det här är ett väldigt spänstigt förslag. Eh, och som jag börjar med, så är det lite så här, vad, varför ska man, alltså, vad, vad ser vi för vinster med det här, förutom det, det uppenbara som, som jag börjar med, att, att det här är en del i att vända eh, den negativa utvecklingen för biologisk mångfald? Ja, men vi har ju också en stor del av restaureringsåtgärderna som faktiskt gynnar, direkt gynnar eh, klimatminning. Vi har återställande av våtmarker, men vi har också en stor del av åtgärderna som skapar resilienta system. Och det här är ju en försäkring för framtiden för oss. Att om vi kan få en bättre motståndskraftiga både skogar och andra ekosystem så har vi investerat för framtiden. Hälsoaspekten är ju en viktig del. Att friska och hälsosamma ekosystem skapar också bättre folkhälsa. Och ett tydligt exempel är förslaget med urban grönska där man vill öka och fördubbla mängden grönska i tätbebyggda områden, där det är väldigt tydligt kopplat att närhet till natur ger ökad folkhälsa. När det gäller ekonomi, vi har pratat mycket ekonomi, jag kommer fortsätta prata ekonomi, det är väl sådana tider, så ser ju vi att det här kostar ju en del, men det är också en investering. Och på det korta siktet så kan man ju på utkomst av eh, åtgärder och den verksamhet som man gör där. Eh, det kan skapa arbetstillfällen på landsbygden, eh, och den typen av, av stärkt ekonomi. Och samma Om man tänker på livsmedelssystem så behöver ju det vara hållbart eh, för att kunna hålla i längden, så då blir ju det en, en stärkning i det hela. Eh, så det finns många vinster med det där. Eh, men om man tänker då på, det har ju varit mycket, Lite så diskussion i media, så här, ja, men är det är, är det bara bra? Eh, det finns också de som ser att det finns stora eh, negativa... eller Det är lite komplicerat. Eh, och jag tänker En sak har vi varit inne på, det är skogen, jag kommer återkomma till den. Eh, men eh, vi har även om man tittar på livsmedelsförsörjningen, eh, så ser ju vi ett, ett tydligt exempel på, om man tänker naturbete, som är ett, ett en, eh, åtgärd som skapar högre biologisk mångfald, men där man också kan få eh, ökad köttproduktion. Så kan vi öka den arealen så kan vi också bidra till stärkt livsmedelsförsörjning och vi kan, kan också få ökad biologisk mångfald. Ett annat exempel eh, handlar ju om våtmarker eh, där man kan eh, ju, återställa och man kan gynna både, både inbindning av koldioxid och eh, eh, skapa arbetstillfällen för de som, som gör det hela. Det kostar ju, har vi hört idag. Oj, vad det kostar mycket. Och Det håller jag med om. Det kan jag inte sticka under stor med att det här är en stor kostnad. Samtidigt så är det en stor investering. Vi står inför de här två stora utmaningarna och vi behöver investera för att kunna komma ut bättre framöver. Varje investerad krona idag kommer att ge en utfall längre fram. Det fanns en av EUs rapporter, de tittar på det med kostnad där de räknar på att en euro skulle ge tio euro utfall på lång sikt. Så att man får se, snarare se det som en investering i framtiden. För de här utmaningarna finns ju där vare sig vi vill dem eller inte. Och Om vi inte agerar nu så kommer det bli dyrare framöver. Sen kan jag inte låta bli att komma tillbaka till skogen. Och den är ju en annan sån här kritik som brukar lyftas upp kring restaureringsförordningen, att det kommer att minska virkesproduktionen. Och där tänker jag att det kopplar in väldigt mycket till den pågående skogsdebatten också. Hur vill vi se skogsbruket? Och är det inte dags för en omställning i skogsbruket och satsa mer på naturnära skogsbruk? Vi ser en ökat efterfrågan från många mindre markägare att man vill ha ett mer varierat skogsbruk. Men vi ser också en ökad marknadsefterfrågan på det. Så där finns det delar av lösningen på de delarna. Och jag tänker när vi pratar marknad, jag kan inte låta bli att lyfta upp det här uppropet som kom här i veckan, eller det är väl pågående, där vi blev så glada när vi såg ett stort antal marknadsaktörer från olika delar i näringslivet som verkligen ser behovet av en ambitiös restaureringslagstiftning. Nature is our business, our future, our life. Och det kan man ju det det är annat än hålla med om. Eh, och vad är då nästa steg? Ja, det här är ju ett förslag då som kommissionen presenterar i juni eh, 2022. Rådet ska ta ställning i juni nu och parlamentet i juli och därefter starta en trialog. Trialog. Eh, Och Sverige har ju, precis som ni har hört idag ordförandeskapet. Eh, och här är det väldigt viktigt, som jag ser att Sverige agerar på ett väldigt bra sätt att agera i en medneutral medlarroll. För det är väldigt mycket nu som förhandlingarna och diskussionerna sker. Det är väldigt viktigt att Sverige tar på sig en ledartröja och går före. Vi hörde miljöministern idag som menar på att Sverige ska ta plats i EU. Och där hoppas vi att på ett positivt sätt att se stöttningarna kring restaureringslagen inte urvattna eller försenare. För då kan man eh, se att Sverige kan få ganska negativa eh, syn på sig i omvärlden. Så det är väl en, en förhoppning eh, och en viktig medskick att Sverige får steppa upp lite grann. Eh, och här så vill jag bara avsluta med att restaureringsförordningen är ju faktiskt en unik möjlighet. Eh, vi levererar... Alltså, om vi får till den så levererar vi på både de här globala målen, på EUs gröna giv och på biodiversitetsstrategin, den konkreta delen. Men kanske det allra främsta är ju att det bidrar till att främja och, eh, vårt framtida välstånd och för vår överlevnad genom att om vi kan stoppa och vända den här kurvan så eh, kommer vi ha det mycket bättre i framtiden. Tack.